Välkomna allihopa till en ny video på den här kanalen. Vi är i episod 4 i MyPlayer och vi ska köra på, vi ska göra klart den här säsongen. Och idag kommer det vara lite mer speciellt eftersom ni vet att YouTube, man håller på att arbeta mycket själv. Men idag och från och med nu så mycket som möjligt så kommer jag ha en gäst med mig hela tiden. Nej men kolla vad vi har här! Det är min stora Ralle. Tänk att han ska spela här med mig. Nej, han behöver inte spela med mig, han ska i alla fall vara här och react. Om ni vet vem den här är så är ni legender för att min kanalnamn är baserat på den här vita björnen. Det är den som heter Gugge egentligen. Och han är med där också. Titta in, vi ska ha lite skoj. Så, är du redo för lite MyPlayer? Kör vi! Vi förbereder inför den här episoden och vi kan se hur vi kommer spela Sveriges Cup mot Kalmar. Irland kommer vi spela mot här och även Wales. Så jag hoppas att Christian är med och spelar där för Sveriges landslag. Det är det som är målet i denna episoden. Är du taggad? Kör vi! Det var någon som ville se laget som vi ställer upp med och det är inte jag som väljer det. Men så här ser laget ut och jag kör på topp. Lite trött tyvärr men vi kör på. Alltså vi har lite annorlunda uppsättning. Vi har två skärmar från och med nu. Det är därför som kameran ser ut på detta sätt. Det är därför ni ser mig också med hörlurar. Ni har ju sett att jag körde inte det förut men nu gör vi det. Och bara för det är en större skärm nu så behöver inte jag köra med glasögon. Varför? Flytta på dig. Åh, jag vinner tillbaka den. Lägg den då. Vi skjuter. Det där var ju inte bra. Jag vill ha någon slags yttersida. Det hände ingenting med det där. Finns med. Bra boll. Kom igen Christian. Måste. Vi tar ett skott. Ingen retur heller. Två bra lägen i denna matchen för Christian men har inte lyckats gå förbi målvakten ännu. Där då! Lägg den! Bra försök! Är det någon som vet vad det här Sveriges Cup är för något? Jag tror det var cupspel, alltså vinner man så går man vidare, går man ut så är man liksom ute. Min kompis är helt fri här! Gör något! Åh, det blir ett skott! Men det blir inget mål! Aj. Legenden! Woho! Helt otroligt att Kalmar har fortfarande noll mål insläppta alltså. Men vi måste bryta boll så vi... Åh, vilken farlig tackling! Vad sysslar du med? Åh, det var nära straff där. Ja, min gubbe är helt slut alltså. 62 minuten. Det är risk för skador så här. Bryter upp fint här. Spelar vi fram min vän. Kom igen, gör målet! Men! Amen! Fy vad irriterande! Vad är det här för medspelare som man har? Den målvakten har ju varit in form. Förstört hela mitt liv. Titta, key passes, 3 stycken. Det borde vara 3 mål på de 3 passningar som jag har gjort. Vad tråkigt. Jag blev inte uttagen till Sveriges landslag. De vann i alla fall här. Det är bra att se så att vi alla hänger med. Sverige vann mot Irland 2-0. Och vi spelade lika mot Wales. Så jag blev inte uttagen. Jag tror man får faktiskt någon slags mail. Om man blir uttagen eller inte. Ja. Så då var det lite falska larm där att vi skulle spela för Sveriges landslag. Nu ska vi i alla fall möta Hammarby. Och sen är det Norrköping som gäller. Då mina damer och herrar. Match nummer 2 för den här episoden. IFK Göteborg mot Hammarby. Nu kör vi. Kom igen nu. Nu tar vi det här. Här då. Varför la han det inte till mig? De är så dåliga så jag mår illa. Där då. Fint. Come on. Lägg in den då. Det är ingen där. Jo, det var någon där men jag såg honom inte. Ja, jag finns i box. Jag finns i box. Lägg den i mig. Titta här. Nej. Come on. Man blir bara arg. Men vi måste göra något. Vi passar bara här. Han går för skott! Kunde inte få retur. Aj, bra spelat där. Han kan lägga in den. Han gör det. Är det någon som vinner den? Nej. Det är vi som försvarar den. Nej! Du kan inte blåsa där! Oh my days! Han här är från Stockholm också. Den här domaren. Det där gör han bra. Nu kan han lägga den. Det har träffat stolpen. Nu måste vi få bort bollen va? Det var matchens farligaste chans.
Ja, det var ingen där. Eller han får den ändå. Han kan lägga in den. Åh, oh, direkt skott! Bra! Skjut då! Skjut, gör något! Åh, oh, oh, yes! Yes! Det var nice, 82 minuten! Åh, oh, jag vet inte hur han fick in den där. Helt otroligt. Riktigt, riktigt bra jobbat. Come on! Kolla in det här. Hur fick han in det där? Ja, oh, det känns som det var ett misstag av målvakten. Han borde lagt sig innan. Vad är det här, ett misstag igen? Ah, come on! Han är fri! Han kan skjuta! Oh! Come on! 1-0! Så viktigt! Riktigt tung seger där för IFK Göteborg. Ja, det var inte så jättebra match av Christian. Det var inte mycket som hände för att ens göra en bra match. Så vi ska vara stolta och glada att vi kom härifrån med 3 poäng. Jag glömde visa uppställningen till match nummer 2, men här. Så här ser matchställningen ut för match nummer 3. Nu kör vi och försöker ta ännu en seger i episodens sista match. Ah! Hur tappar vi bollen där? Han har fortfarande boll och är farligt. Alltså han kan lägga den. Det kommer skott! Det kommer skott! Och inte bara det, ett mål direkt. Vad ska vi göra åt det där? Det var ett riktigt bra mål. Det finns inget att säga. Kolla här. Aj, aj, aj. Klacka den. Och han tar ingen touch eller kontroll. Han skjuter stenhårt med sin vänster. Åh! Jag finns i box! Jag finns i box! Åh! Vilket mål! Vilken volley! Det är inte bara IFK Norrköping som är på GDR. IFK Göteborg också! Wow, kolla in det här! Kolla in det där! Bah! Vad heter det där? Cykelspark? Jag vet inte vad det heter. Det är någonting i alla fall. Vilket mål! 1-1, mina damer och herrar. Nu kör vi! Vilken match det här är. Beautiful goal fick jag. Lägg den då! Åh, oh, det är igen! Ah! Vad är det här? Vad är det som händer? Kan ingen stoppa mig? Helt otroligt! Någon gör mål på mig. Vi maxar dem. Ingen chans! Vad är det som händer här? IFK Göteborg? De har gått, oj, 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 alltså. Det är målet, alltså jag spelar som typ Ronaldo eller något. Titta in det avslutet. På. Åh, vilken fin boll. Det är jättefint spelat, de är i straffområdet. Han kan bli fälld, det kan bli straff, det blir ingenting. Ah, inte bra, han kan gå på skott, han kan gå på skott. Och det gör han. Ah, vad dåligt försvarat. Vilken match. 2-2. Jag har aldrig, jag tror inte i den här serien ännu har vi haft en match som är så här målrik. That was a stunning volley, what a goal. Han lägger in den. Vad ska hända här? Det rensas bort, men det kommer till IFK Norrköping som går på skott. Denna gången räddar vår målvakt det här. Ah, vilken pace. Vi bryter in den. Gör något med den. Ah! Kom igen nu, de spelar väldigt bra här. Vi måste bryta, bra. Kom igen nu målvakt. Han går liksom inte ens fram med den. Ah! Där då, kom igen. Yes, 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 yes. Come on. Nu står det alltså 3-2 i denna spännande match. Vilken match det är. Även om vi skulle förlora här, jag måste ändå säga att vi har gjort ett riktigt bra jobb. Jag vet inte, vi lyckas på något sätt få ner den. Eller få med oss bollen. Och sen lägger vi den till medspelaren där. Åh, vilken fin boll från Christian. Jag springer så fort jag kan. Jag vet inte ens om jag hinner. Han kan lägga den till mig. Åh, vi går direkt skott. Ah, nej, jag trodde det skulle långt ut. Men ja, jag skulle ha vridit och vändit med min höger istället. Vad är det för pass? Snälla någon, är du Özil eller någonting? Jag vet inte vad det var för försök. Så gör man. Åh, come on. Om man hade hållit den i några sekunder och sen lagt den till mig i mitten. Domaren blåser av. Vi vinner 3-2. Och vilken match! Och vilken match! Och vilka mål alltså. Helt otrolig match. Mycket bra prestation från Christian. Ah, det gav oss det finaste målet som finns.
på den här serien. Titta, kamerorna är på honom. Ja, de kan inte få nog av honom. Ja, vi har inte några supertalanger ännu i Sverige, tyvärr. Då, mina damer och herrar, har vi kommit till slutet av denna episoden. Vilken härlig episod, och vi ska ta en titt på tabellen här. Vi har 7 vunna matcher av 7 spelade allsvenska matcher. Det är fantastiskt där. 21 poäng leder vi. Helt otroligt. Kalendern. Vi möter Djurgården. Sen i oktober månad har vi Frankrike här, men jag tror inte vi blir uttagna, så det blir nog Häcken och Elfsborg. Det är vad jag skulle tro. Så ja, jag hoppas ni tyckte om den här episoden. Jag hoppas ni tyckte om att vi har besök här idag. Om ni vill ha mer av Stora Nalle, av Gugge, han heter Stora Nalle, jag bara döpt honom så. Så skriv det i kommentarerna. Och det kommer komma mer videos framöver, och inte bara FIFA-videos, det kommer komma lite allt möjligt. Vi kommer med min syster med på vissa videos. Jag tror det kommer bli riktigt roligt, och vi ska försöka få igång den här kanalen och det här mötet och liksom det sociala nätverket mellan mig och er. Så skriv gärna era kommentarer, skriv förslag på någonting som ni tycker om eller som ni skulle vilja se mer av. Och ja, jag hoppas ni tycker om den här episoden, och jag hoppas att vi syns i de nästa episoderna och i de nästa videos. Ha det gött allihopa! We'll be right back.